Trettet hoti fem lesi kohunerna, ska vi typ börja med A först. Har vi x dividerat med 2, subtraherat med 15, är lika med x dividerat med 5. Vilken av dem som är minst, då är det som vi ska flytta. Så har vi, subtraherat med x dividerat med 5, så har vi subtraherat med x dividerat med 5. Så har vi x dividerat med 2, subtraherat med x dividerat med 5, subtraherat med 15 är lika med 0. Den här är 0 nu. Här där är vi båda led med 15. Så att den här blir 0. Så har vi x subtraherat med, x dividerat med 2, subtraherat med x dividerat med 5 är lika med 15. Om jag förlänger den här med 5, med 5 och det här med 2, med 2 så får jag 5x. Så tar jag med 2x, dividerar med 10 är lika med 15. Om vi multiplicerar båda led med 10, så har vi 3x är lika med 150. Dividerar med 3, dividerar med 3 så får vi x är lika med 50. Som sagt, det finns ett annat sätt att göra det. Jag ska göra det också. Titta på A fortfarande. A där. Så har vi x dividerat med 2. Så tar jag med 15. Är lika med x dividerat med 5. Jag multiplicerar båda led med 10. Därför det är min MGN. Eller minsta gemensamma nämnaren. Så har jag 10. X dividerat med 2, så tar jag med 150, är lika med 10x dividerat med 5. Så tar jag 5x, så tar jag med 150, är lika med 2x. Så tar jag med båda led med 2x, så får jag 3x, så tar jag med 150, är lika med 0. Så ser vi redan att vi kommer tillbaka i den här. 3x blir är lika med 150 blir det. Så det är upp till er. Vi tittar på B. Säger B. I dividerar med 4 adderar med 1 är lika med 2i dividerar med 3. Som ni ser nu, det här som är minst. Så om vi subtraherar båda led med y. Fjärdedelar i fjärdedelar. Den här är 0. Så har vi 1 är lika med. Om vi förlänger den här med 4. Med 4 och den här med 3. Med 3 så får vi 8i. Subtrahera med 3i. Dividera med 12. Så om vi multiplicerar båda led med 12. Med 12 så har vi 12 är lika med 5i. Där är 1. Det vill säga att vi båda led med 5. Så får vi i är lika med 2,4. Så. Varför det? Ja då. Därför om jag förlänger den här med 2. Får jag 24 tiondelar. Tiondelar så får jag 2,4. Ja. Eller 10 är 2 stycken. Och sen 2 femtedelar är 0,4. Så 2,4. Det finns olika sätt. Okej. Kan göra på annat sätt också som sagt. Det är fortfarande B. Så i fjärdedelar adderar med 1. Är lika med 2i. 2 tredjedelar i. Okej. MGN är 12, så jag multiplicerar båda led med 12, så har jag 12i, dividerar med 4, adderar med 12, är lika med 12i, dividerar med 3. Så den här blir 3i, adderar med 12, är lika med 4i, den här blir 4i. Om vi subtraherar båda led med 3i, nej, den här är 24.
كان هاري شفير فلوت فلوت ماي كان هاري شفيرة سو شغفيرة دو أدا سكس أدا با ناي أطا سو دان هار بلير أطا سكريبا ريب أطا دا ودا هار نول نو ساري تول اللي كما فم إي سو كون بي هار بي كوميت إي Dan här nu är exakt samma sändning som vi har sett innan. Dividerar båda med 5 så får vi också y är lika med 2,4.